I den här uppgiften ska vi beräkna hur mycket 35% är av 200 kronor. Vi kommer att arbeta i Run Math-programmet och som ni ser här i displayen är den ikonen redan markerad. Då är det bara att trycka exe så är man inne i programmet. För att beräkna 35% av 200 kronor måste man först göra om 35% till decimalform och därefter multiplicera det med 200. Och 35% är 0,35 i decimalform. Och det här multiplicerar vi nu med 200. Och för att få svaret trycker vi exe. 70. 35% av 200 kronor är 70 kronor.